Jag vaknar tidigt. Jag vaknar tidigt. Jag bäddar min säng. Jag bäddar min säng. Jag tvättar mitt ansikte. Jag tvättar mitt ansikte. Jag borstar tänderna. Jag borstar tänderna. Jag torkar mitt ansikte. Jag torkar mitt ansikte. Jag gör frukost. Jag gör frukost. Jag äter min frukost. Jag äter min frukost. Jag diskar. Jag diskar. Jag tar på mig kläder. Jag tar på mig kläder. Jag väntar på att bussen ska komma. Jag väntar på att bussen ska komma. Jag går till jobbet. Jag går till jobbet. Jag jobbar på ett sjukhus. Jag jobbar på ett sjukhus. Jag tar hand om patienter. Jag tar hand om patienter. Jag slutar jobbet på eftermiddagen. Jag slutar jobbet på eftermiddagen. Jag tar bussen hem. Jag tar bussen hem. Jag kommer hem. Jag kommer hem. Jag tar av mig arbetskläderna. Jag tar av mig arbetskläderna. Jag går in i badrummet. Jag går in i badrummet. Jag tar en varm dusch. Jag tar en varm dusch. Jag går ut ur duschen. Jag går ut ur duschen. Jag torkar mitt hår. Jag torkar mitt hår. Jag lagar lunch. Jag lagar lunch. Jag läser en bok om mental hälsa. Jag läser en bok om mental hälsa. Jag tar en tupplur på eftermiddagen. Jag tar en tupplur på eftermiddagen. Jag sitter i soffan. Jag sitter i soffan. Jag tittar på en film på TV. Jag tittar på en film på TV. Jag pratar i telefon med min vän. Jag pratar i telefon med min vän. Jag går till gymmet. Jag går till gymmet. Jag tränar på gymmet. Jag tränar på gymmet. Jag går hem från gymmet. Jag går hem från gymmet. Jag går till mataffären. Jag går till mataffären. Jag köper några saker jag behöver. Jag köper några saker jag behöver. Jag betalar för maten. Jag betalar för maten. Jag cyklar hem. Jag cyklar hem. Jag leker med min hund. Jag leker med min hund. Jag vattnar blommorna i trädgården. Jag vattnar blommorna i trädgården. Jag sopar golvet. Jag sopar golvet. Jag tittar på stjärnorna på himlen. Jag tittar på stjärnorna på himlen. Jag lyssnar på musik. Jag lyssnar på musik. Jag sjunger med i min favoritlåt. Jag sjunger med i min favoritlåt. Jag hoppar hopprep. Jag hoppar hopprep. Jag skickar ett viktigt mejl. Jag skickar ett viktigt mejl.
Jag skriver en novell. Jag skriver en novell. Jag går och lägger mig efter midnatt. Jag går och lägger mig efter midnatt. Jag drömmer många drömmar. Jag drömmer många drömmar. Jag viskar mjukt. Jag viskar mjukt. Jag skriker högt. Jag skriker högt. Jag försöker lösa problemet. Jag försöker lösa problemet. Jag älskar gult. Jag älskar gult. Jag hatar höga ljud. Jag hatar höga ljud. Jag är rädd för möss. Jag är rädd för möss. Jag kommer ihåg datum väl. Jag kommer ihåg datum väl. Jag glömmer namn snabbt. Jag glömmer namn snabbt. Jag räknar mina pengar. Jag räknar mina pengar. Jag går ner för trappan. Jag går ner för trappan. Jag går upp för trappan. Jag går upp för trappan. Jag vinkar med min högra hand. Jag vinkar med min högra hand. Jag öppnar bagageluckan. Jag öppnar bagageluckan. Jag stänger bildörren. Jag stänger bildörren. Jag bär stolen. Jag bär stolen. Jag slänger soporna i soptunnan. Jag slänger soporna i soptunnan. Jag lägger mig i sängen. Jag lägger mig i sängen. Jag står på trottoaren. Jag står på trottoaren. Jag håller upp en svart skylt. Jag håller upp en svart skylt. Jag beställer mat. Jag beställer mat. Jag lämnar in ett klagomål. Jag lämnar in ett klagomål. Jag luktar på en röd ros. Jag luktar på en röd ros. Jag smakar på sötsaker. Jag smakar på sötsaker. Jag säger hej då. Jag säger hej då.